Jul, mustaschstick jul, fira med Danne och Pattan. Julkalender och julkalender, det var ju roligt, hurra! Jag har fått en extra stor mustasch. Vänta, det ser ut som skägg. Det är riktigt långt. Jag tycker det var lite snyggt. Det var lite... Det måste jag säga. Jag tycker det var lite coolt. Hej och välkommen till Mustaschens julkalender. They call it a mine. Oh my! Ja. Hej allihopa och välkommen till dagens kalender. Dagens lucka! Dagens lucka. Och om jag kunde komma ihåg vilken lucka vi var på just nu så... Det är viktigt att det är en lucka. Ja. Det är det som är det mest väsentliga. Det kommer nog vara en spännande lucka idag. Och faktiskt, ett lite mörkare lucka än andra gånger. Ja. Och för den som inte trodde så kommer det här spelet vara svårt. På riktigt, jag tror att det här är nog ett av de spel som förvånansvärt är ett av de svårare spelen som vi kommer att spela. Alltså, jag tror det. Alltså, jag vill komma ihåg att det här är svårt. Mm. Alltså, det är liksom, det är ganska oförlåtligt. Vill du se vilket spel? Ja, det vill jag göra. Spelet heter Ghost and Goblins! Ghost and Goblins är otroligt svårt, tror jag. Det är nästan jag hoppas att det är svårt. Jag hoppas att det inte är så svårt, men jag minns mig att jag kom, jag tror det är 6 banor i hela spelet. Och jag minns mig att jag aldrig kom förbi bana 3. Och om vi har tur kanske vi kommer dit, det tror jag inte. Vi börjar med att klara bana 1. Vi kör nu! Ja! Ghost and Goblins! Ghost and Goblins! Yeah! Det här är, hoppar vi in i någon sorts trailer-grej här. Ja. Det här är ju läskigt, det är zombiespelet ju. Fast datan var dålig. Jo, men det så var det förr i tiden. Jag hoppar in i 2 player. Det här vi kör 2 player. Gick in i en player nu? Nej, 2 player. Ja. Ändå till 2 player. Ja, vad bra. Hur som helst, vad går det här spelet ut på? Jo, det går ut på att rädda våran fruga! Ja, lilla frugan. Ja. Jag tycker det är så roligt att han sitter där bara fillingar. Ja, men det här är... Perfekt ställe att sitta och filla utan fillingar. Filla runt. Figulera i fillingar. Precis, och nu kör vi 2 player, men det är som en player i taget. Det är liksom, om man dör, då byter man ut. Nej, men... Nu dog ju Patrik, så då förhoppningsvis byter vi ut. Ja, player 2. Ja, det var det du. Då var det du. Hallå! Jag trodde... Min fruga var så kidnappad, så ser jag det. Fruga, nej! Ja, men rätt ska vara rätt. Ja, blir din fruga tagen, blir min fruga tagen. Nedan zombies! Är det? Jag märkte att det var ju kast. Det här var ju svårt. Nej, men egentligen, det här är inte så svårt. Det här ska ju kunna vara hyfsat enkelt. Jag hade bara lite otur när jag styrde med spakarna. När du tänkte. Ja, det också. Hej! Det är det här, man har ju en armor och den tål ju bara ett. Det är som det som är själv, den tål ett slag. Ja, liksom. Precis. Och när man då blir slagen 2 gånger, då dödar man. Då blir man skelett. Det är lite brutalt egentligen. Ja, men det är ett brutalt spel. Jo. Det är ju demonen. Demonen har ju framannat alla de här monsterna. Oj, au! Det är runt. Ah! Det där var nära ögat. Men hur ska man döda den där? Han var ju svår. Du, vet du vad? Det här är svårt. Ja, så här är det. Då får man se hela kartan på alla världar. För det är 6 stycken världar. Och det var ju otroligt länge sedan jag spelade det här. Men jag har aldrig klarat det här. Alltså, hela spelet. Nej, jag tror jag kommer till... Men vad gör... Varför vända sig om? Och ta den där. Du får tillbaka din armor, tror jag, med den där. Nej, det är bara pengar. Jaha. Eller jag tror det. Det såg ut som det. Jaha. Kniven. En kniv. Det är snabbare. Men gå då! Men han fastnar ju! Han fastnade med det här! Det är ju svårt. Nej, men... Det, och det gör han alltså, hela banan! Det är fel på kontrollen. Alltså, han fastnar ju. Alltså, jag trycker, han går inte. Jag tror att jag ska dodgea den demonen om jag kommer så långt igen. För att det känns som att den var så svår. Den tålde ju så mycket, och hur ska jag klara av det? Ja, jag hade fått en kniv, fick en uppgradering, och hade bara... Hade bara fått fortsätta så hade jag tagit en lätt. Vad nu ska jag säga? Nej, jag drar poäng. Det är bara pengar. Men gud, hur ska jag överleva nu då? Bara pengar.
Hur ska jag överleva nu då, Patrik? Nej, du får göra ditt bästa. Det här är ju svåris. Ja, det är en svåris. Men jag har inte ens tagit mig hit, så att... Nej, men det är för att det är svårt. Nej, det är för att det är fel kontroller. Det är fel på kontrollerna. Jag ska se om jag kan Nintendo-bugga grejerna. Jag ska se om jag kan Nintendo bugga. Nej, det vill inte vara fegis. Nej, jag vill... Ja. Nej. Åh, nej. Kom on. Hopp! Oh, det var nära. Det var nära. Nära är gött. Åh, nej. Han började dansa efter mig. Ja. Dansa inte. Nej! Alltså, det egentligen, är det här spelet så här svårt? Är det så här svårt? Ja. Nej. Det är inte det. Eller jo, det är det. Jo, det är ju det. Alltså, det här är svårt. Ja, det kan ju... Åh, kolla, jag har kvar min kniv. Nej! Så nice. Ah, vilken uppgradering. Jag har kvar min uppgradering. Men jag vet att det finns... Nej, kan byta till lansen. Nej, jag vill ta lansen. Jag vill ha kniven. Jocke med kniven. Jocke med kniven. Ja, det är jag som Jocke med kniven. Ja, visst alltså. Vet du, nu är det. Nu blir det slagsmål rakt igenom, va? Jag vill ha den där. Okej, spring. Spring. Varför går ni inte? Gubbe! Alltså, det är... Nej. Det står ju bara. Ja, men jag trycker åt sidan, men det går inte. Han fastnar. Alltså han fastnar. På första banan. Alltså han fastnar. Du. Jag vill byta dosa. Det här funkar inte. Jag kan inte styra. Jag prövar att köra med den där då. Jag kan inte styra. Joysticken kanske. Det kanske blir uppgraderat. Jag blir ledsen ögat. Jag gråter. Nej, men du såg ju. Du såg till och med att det hakade upp sig. Det var jättekonstigt. Det får mig att tänka att har det varit så i alla spel för dig? Det kan kanske vara så. Kan det vara så? Det är mycket möjligt. Nej. Eller jag skulle vilja säga att ja, så är fallet. Ooh. Ah! Då fick jag eld. Ja, du kastar eld. Nu ni. Smaka min eld. En Molotov cocktail. Nu eldis. Det är jag som är eldis. Den där är det som är bra att det brinner. Men kan, du blir inte skadad. Jag vet inte, brinner, och jag vill inte pröva. Jo, du provar nu. Okej. Okay. Jag hinner fram. Nej. Det var nära ögat. Hoppa. Åh nej. Åh nej. Han spottar blåbär på dig. Och jag kastar hallon. Ja. Wow, vad är det där? Det där är någon ny. Han dog. Men det är lugnt. Han försvann. Det är den där. Han eller hon. Den, dit. Hemskheter. Nej. Nej, jag bara. Nej, men! Det här är svårt. Alltså, vet du vad? Det är ännu svårare när inte kontrollerna funkar. Continue! Jag kör en continue. Ja, det är klart jag continue. Only two up. Two players, tack. Two players. Redo, spel rätt. Får vi se? Nej, vi behöver inte säga introt nu. Nu, den här. Vet du vad det här är? Vad? Det här är gången G. Det här är gången G. Nu. Oj, jag har kvar min kniv. Ja, men vi fick ju continue. Men, kolla, han... Men pröva köra med den andra. Nej. Vill du ha eldkastare? Alltså, varför... Det är bra musik i alla fall. Oho, du är så galen! Ja, men nu... Jag har hittat ett sätt jag kan hålla knappen på så att han kan gå åt höger. Ja, vad bra. Men då vill jag som inte släppa. Nej, just det. Va? Åh, snyggt. Va? Åh, nej. Jamen. Snyggt. Gud, jag blir lite nervös. Ja, jag blir också nervös. Det. Jag blir jättenervös. Det där. Men du, jag tror aldrig att jag tar mig så här långt. Alltså, jag kan som inte... Jag vet som inte vad jag ska göra. Okej. Okay. Nej, jag är rädd. Nu kommer Dadde Demon. Nej, inte Dadde Demon. Dadde Demon kommer. Och det är frågan om du ska attackera någon. Eller om du ska... Nej, det går inte fri. Alltså, han är målsökande. Man måste hoppa över honom. Alltså, ja. hoppa åt höger. Men det är frågan om man kan döda honom överhuvudtaget. Ja, men det, absolut ska man kunna göra det. Tror du det? Nej. Du vill bara att jag ska försöka så att det dör. Men vad i? Ah, du ser. En apas farbror. Va? Ja. Åh, du fick kniven. Ja. Nu är du också Jocke med kniven. Kasta. Jocke med kniven. Jag kastar. Killen med kniven. Killen med kniven. Superkillen med superkniven. Okej, okay, nu. Jag får man ska kunna få upp sin armor igen. Det kan man, men de ska väl, alltså rustningen ska väl komma från en av de här krukorna som de bär runt på. Aha, tror jag. Nej. Jo, men så är det. Så måste det vara. Det är därför jag trodde det var den där andra, men så var det alltså inte. Och så hopp. Det är så nära. Okej. Okay. Nu har han han dansar en rumba. Dadde! Han dansar rumba. Nej! Va? Han fortsätter rakt ut! Nej, men sluta! Alltså, det här är svårt!
Ja, men ska jag försöka ta mig dit nu då? Dadda Demon. Till Dadda Demon. Jag tror på dig. Och visa. Hashtag tro på dig. Jag ska visa han vart skåpet ska stå. Alltså, jag har köpt ett nytt skåp på Ikea. Det här spelet är verkligen ett Ikea-skåpet. Nej, men det här spelet är verkligen ett praktexempel på hur svåra spelen var förr i tiden. Nej, nu hakar han upp sen. Nej, det är lugnt. Oh, vad är det där? Jag vänder pengar. Det där kan ha varit rustningen. Men alltså, så rustningen, det som saker som ser ut som en rustning, det är poäng. Men det som ser ut som typ en liten gubbe, det är rustningen. En liten bluppis. Okej. Åh, nej. Oh, jag klarar mig. Men snälla, du ska göra en sak. Det är gå åt höger. Alltså, jag börjar bli stressad. Nej, det är lugnt. Nej. Okay, får du gå? Nej, men gå! Snälla gubbe, gå! Nej, men gå! Stå inte still! Varför står han still för? Dadda Demon! Men kom igen! Dadda Demon! Åh, nej! Det kommer ligga om som jag. Alltså, jag blir så otroligt irriterad över att det inte går att gå åt höger. Hur svårt ska det vara att gå åt höger? Varför ska inte kontrollen fatta vad jag vill? Gamla härliga kontroller. Det är liksom, det är ett kors. Ja. Ett styrkors. Det finns upp, det finns ner, det finns vänster och det finns höger. Men han vägrar gå åt höger, jag förstår inte. Ja, det är svårt. Livet är inte rättvist alltså. Nej, men det är taskigt. Vill jag ha den där? Nej. Nej, jag tror kniven är bättre. Ja, jag tänkte så här att det var som en nya spel där man kan hoppa upp mitt i. Hoppa och klättra liksom. Ja. Nej! Du kunde duckat där. Kan man ducka? Han kan ju ducka. Ja. Eller jag tror det. Jag tror att jag lyckades ducka vid något tillfälle. Alltså, vi har inte tagit oss någonstans. Sista chansen nu. Sista chansen. Patricks sista liv. Sista anhalten. Om jag inte kommer med någonting. Jag vill säga så här. Ni som tittar på det här nu sitter här och dömer oss och bara, det där är inte så svårt. Det där är inte så svårt alls. Okej, fixa en egen version av Ghosts and Goblins. Och sen så sätter ni och spelar det här och liksom gör era bästa förklarare vidare. Och sen kan du komma och säga, nej, men det här var ju rätt. Nej, jag vill inte ha den där. Jag vill ha min kniv. Inte eldlosskan. Han går nästan ner i spitt och spagat när han när man trycker ner. Jag skulle behövt ett till liv här. Jag skulle behövt min rustning, för nu kommer ju han. Kan jag bara stå här och mata? Ska vi göra att nej, det funkar inte. Det går inte. Nej. Eller jo, det går, men det är svårt. Jag game over. Nu är det Dannes sista chans. Sista chansen nu. Danne är med. Danne är redo. Noll liv. All aboard. Danne har ingen liv. Nollan räknas. Danne Nollan är med. Räknas. Kom igen, okay. Du klarar det här. Jag vill förbi Dadda Demon, det är väl det du måste göra. Det är liksom målet. Demon, nej, nej. Han är sämstan. Nej. Varför jag sjunger, jag vet ju inte. Varför gör jag det? Det är ju det svårare än vad det behöver vara. Åh nej också. Vad är det mer för vapen man kan få? Jag kan inte få typ en yxa. Nej! Jag trodde vi skulle komma fram. Dadda Demon! Ja, det här var ett svårt spel. Jag säger det återigen, försök spela det själv innan du dömer oss. Men även fast det är svårt så är det roligt. Det är jättekul! Det är jättekul. Jag skulle vilja fortsätta sitta och spela typ en två timmar till. Ja. Kanske. Ja, nej, men alltså, det här ska testas för att man vill sätta sig ner i soffan, en öppen eld och sitta och ragea med lite glögg. Ja, men absolut. Det här kommer bli min jul, tror jag. Ja, och peppercakes. Peppercakes. Hörrni, jag fast tycker att det här var en rolig episod. Även om vi inte kom någonstans så var det ändå roligt, tycker jag. Och svårt. Och svårt var det definitivt. Och jag hoppas ni gillar det så pass mycket. För vi gillar det här i våran julkalender. Ja. Som fortsätter att blomstra. Ja, men det är kul med jul. Det är kul med jul. Och roligt med kalendrar. Juliga kalendrar. Om ni gillar episoden så uppskattar jag jättemycket om ni lämnar en like, en kommentar och varför inte prenumerera när ni gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Det är jag som Danne. Det är jag som är Patan. Hej då!